på det väntar jag. Bra yoga. Fuck. Sån skolpik. Ja, det är. Du fräcker på. Hej. Ja. Mycket bra. En banan. And when it's my turn to play handball, I just say no, I don't want to. Hi Frodo, it's me Sam. What? What? Ser du på något som är? Du tar upp, jag bara... Ser du när den på uppsajten då är det bättre kändis-tjej hon gör? Har du fått nog böter för det här i det sista? Nej. Ha?